Vad faktiskt Jack Daniels från då? Ja, bra i stall. Jag köpte den. Du tar du Jack Daniels. Jag var inte stort väl. Det är bara vanligt viskas. Ja. Dräckant. Det är nästan ball. Vad har vi vant här, ja? We have take your tyrant, the hunt, the lay of trim. Evening star. One. Lord of lies. Lord of Lies. One. Ja, och Tori Tartus efter. Men hon var nog inte live. Ja, jag har ju station live. Slank och hon är nog inte live. Eller inte jag. Anna har åkt annat. Da. Ja. Ja, det är grannar ute. Jag har ju satt den. Vilka där? Har freedom. Ja, hot. Lay of trim. Ja, det var det. All right. Ja. Så tar vi till han ska Finland i Östen. Det är faktiskt gott hört att det lagt lite chans i hela landet. Lika. Ja. Vi ska göra det alltså. Ja. Alla. Nästan. Skål. Det var där. Ja, det var det. Skål ut, ja. Ska Ja, faktiskt snitt. Det har vi så ett gång där. Hast haft det snilt. Jag har tjaftat det snart, ja. Det gör vi. Tack jag vet. Jag har gått tankar. Ja, det har det. Days are long and nights are cold. The rivers run. I'm swept away down distant paths. The road goes on from the halls of the free to the tower of torment where treasures lie in mountains high. The silent fields of stars. Ska tycka det var nya efter. Ja, det var för. Ja, du downar oss. Du bara hem och då där, va? Ja. Ja. Okej, det mesta är så ärlig ju. Aj, jag lejtar och... Aj! Ja, jag har skruvar på den. Nej, okej, men det är en bra. Jag skulle träna. Ja, det gör. Ja. Träna bodegamuskler. Ja. Ja, det är snärt. Ja, jag får lägga ner efter en försök och ha pur något det skulle jag. Det vill bara spilla att jag redigerar jag. Nej, jag har stått lite. Spetla tror jag sitter på i här rätt här. Tega det är. Inte spilla du. Det är väl brukt. Jag gör så gör. Det är en plain t-shirt där. Ja. Jag tror det.
det gick månaden bättre än jag hade helt för att göra. Men jag hoppas vi kunde haft tid till att sitta jam och finna bakåt stått till nästa flow och stod och i övergången. Det var först till. Det var nästa. Det var ju mindsen, va? Det var swish. Det var inte något snack om bråk och han. Ja. Jag vet inte. Man har vi eller också. Han har lärt för ett omständigt som är inte för sånt. Ska vi ha i morgon? Det är inte för här. Nej! Alltså är vi upp på den va? Nej. Det är därför ska jag göra. Helvete. Lär du ska i 11 på det.